Hej och välkommen till Inets monteringsguide. Det är jag som är Johan och idag ska jag visa hur man monterar en speldator. Det man behöver för en speldator är det jag har framför mig. Det första du behöver är en datorlåda som du sätter alla delar i. Vi har valt en Phanteks Enthoo Evolve X. Vi har valt denna för att det är en modern och välbyggd datorlåda som är väldigt enkel att bygga i. Den skadar ju inte att den är väldigt läcker också. Sedan så behöver vi ett moderkort och vi har valt ett MSI MPG Z390 Gaming Pro Carbon. Ett moderkort som har stöd för den 9:e generationen Intel-processorer. Och det leder oss in på att vi även behöver en processor. Den har vi här nere och det är en Intel i5 9600K ur den 9:e generationen. Detta är en processor i mellansegmentet men är väldigt bra för just spel, så det är därför vi har valt den. Sedan så behöver vi ju kyla den här processorn och då har vi valt en All-in-One-kylare från Corsair. Denna heter H115i Pro RGB. Denna är utrustad med en snygg RGB-pump. Den har också en 280 mm radiator som kommer se till att hålla vår Intel Core i5-processor kall och fin. Sen så behöver vi ju även RAM-minne och då föll valet på Corsair Pro RGB som likt kylaren vi har valt har RGB-belysning som är väldigt snygg så att du får en lite fräckare dator. Vi har 4 stycken RAM-stickor om 8 GB styck och de är DDR4 och kör i hastigheten 2666 MHz. Och sedan så behöver vi även lagring så vi har någonstans att installera vårt operativsystem och våra spel på. Där föll valet på Samsung 970 EVO som är en väldigt snabb M2-hårddisk som kör NVMe-gränssnittet. Så den kommer vi installera rakt in i moderkortet. Och för att se till att våra komponenter får ren och fin ström så behöver vi ett nätaggregat. Vi har valt ett Seasonic Focus Plus 750 Gold. Detta är ett fullt modulärt ATX-nätaggregat med 750 watts effekt och 80 plus Gold-certifikat. Och sist men inte minst har vi komponenten som avgör om det är en speldator eller inte. Jag pratar givetvis om grafikkortet. Och vi har valt att använda MSI GeForce RTX 2070 Gaming Z. Det här är ett fabriksöverklockat kort som har RGB-belysning och kraftfull kylning så att vi får en trevlig spelupplevelse. Och det är de här komponenterna som kommer utgöra grunden i vår speldator. Men det finns ju även andra typer av komponenter. Så vi kommer komplettera den här guiden och visa upp lite andra komponenter som man också kan tänkas använda. Vi kommer även visa hur man monterar en processor från AMD. Jag har en Ryzen 7 2700 tillsammans med ett moderkort från Asus. Detta är ett ROG Strix B450F Gaming. Vi kommer även visa hur man monterar en luftkylare om du istället valt att använda det. Det ingår en luftkylare till denna, men vi vill även visa hur man gör med en tonkylare. Och kylaren som vi valt att använda är BeQuiets Darkrock 4, vilket är både en stilig och högpresterande kylare. Och för dig som inte använder M2 och vill veta hur man installerar en 2,5 tum eller en 3,5 tum så kommer vi även visa det. 2,5 tums disken är en SSD från Intels 5-serie och 3,5 tums disken är en Seagate FireCuda som är en 3,5 tums mekanisk hårddisk med en SSD-cache som gör att den funkar väldigt bra för till exempel spelbibliotek. Och det kan vara lite krångligt första gången man bygger en dator för att ta reda på vad som passar med vad. Det finns ju ganska många olika typer av komponenter att välja på. Som tur var, och där vi vill klappa oss själva lite på axeln, så har vi nu utvecklat ett verktyg som hjälper dig med just det. Det här verktyget heter Inet Datorbyggare. Och det här är ett webbaserat verktyg som automatiskt räknar ut om de komponenterna du redan valt passar med andra komponenter. Om du till exempel har valt en liten datorlåda så kommer den automatiskt sortera bort alla stora kylare som inte får plats i den datorlådan. Och på samma sätt kommer den även till exempel sortera bort grafikkort som har hög effektåtgång ifall du har valt ett nätaggregat som har en låg effekt. Och du kan börja från vilken ände du vill, så välj ut den komponenten som du absolut inte kan tänka dig att vara utan och så kan du anpassa de andra komponenterna efter den. Så är du det minsta osäker på om de delarna du valt fungerar med varandra så du bara lägger in dem i datorbyggaren så räknar den ut det åt dig. Innan vi börjar att montera några komponenter så är det viktigt att förbereda sig och se till att man har rätt tillbehör. Det finns några grejer som är absolut nödvändiga att ha. Bland annat behöver du en mejsel. Det räcker med en stjärnskruvmejsel i de flesta fall, men vi har med hela vårt skruvkit ifall vi behöver något annat. Och för att förhindra att våra komponenter skadas av statisk elektricitet så kommer vi även använda ESD-skydd. Vi har en ESD-matta här som vi kopplar till oss själva. Men om du inte har möjlighet att använda en sån så fungerar det även bra med ett ESD-armband och då kopplar du den mot en obehandlad plåtyta inne i chassit. I den här videon så kommer vi byta den förapplicerade kylpastan och för att göra det så behöver vi någonting som löser upp den förra kylpastan, något som rengör och då har vi Arctic Clean från Arctic Silver. Vi har även Tops och så har vi även en ny kylpasta ifrån Alphacool med oss.
Och ifall vi behöver snygga till kabeldragningen mot slutet så har vi även med oss ett buntband och en knips så att vi kan ha dem så korta som möjligt. Vi har förvisso helt nya komponenter och ett rent chassi, så tryckluft kanske inte är nödvändigt just i vårt fall. Men om du till exempel bygger om en dator och har dammiga komponenter så är det här ett riktigt bra verktyg för att få allt kliniskt. Sedan så använder vi chassi som har glassida och då kommer det väl till pass att använda rengöring så att man får till en snygg finish på slutet. Och nu ska vi börja montera. Vi har timestamp för de olika avsnitten i beskrivningen nedan. Så vill du inte veta hur man monterar en datorlåda utan hoppa direkt till exempel grafikkort så hittar du länk till det nedan. Och det första vi gör i vårt bygge är att ta bort panelerna på datorlådan så att vi kan jobba lite mer ostört. I det här läget så vill vi förbereda för moderkortet så att vi bara kan stoppa in det sedan. Och det gör man genom att stoppa in vad som kallas distanser, moderkortsdistanser. Du får absolut inte glömma att använda distanser, för det de gör är att de förhöjer moderkortet ifrån bakplåten här. Missar du att göra det så ligger moderkortet direkt mot plåt och baksidan av moderkortet kryllar och kretsar och annat som kan kortslutas. Så missar du att använda distanser helt så kommer du garanterat att kortsluta ditt moderkort och antagligen skada andra delar av datorn också. Och hur många av de här rackarna som du ska skruva i och vart de ska sitta beror på vad du har för moderkort. På moderkortsplåten kommer du hitta ett gäng olika gänger och de är till från olika storlekarna. Den minsta heter ITX, den mellersta heter MATX. Sedan har vi ATX som vi själva använder. På många chassin så kommer du hitta bokstäver på moderkortsplåten som indikerar vilket slags moderkort det här hålet fungerar tillsammans med. Men vi rekommenderar alltid att dubbelkolla med ditt fysiska moderkort så att du ser att det faktiskt stämmer. På vårt ATX-moderkort så kommer vi använda de här 9 stycken som ni ser inringade på bild just nu. Där ni ser att det redan sitter en i mitten. På många moderna chassin så finns det så kallade ledare. Dessa är gjorda för att göra det enkelt att hitta rätt när du monterar moderkortet första gången. Denna behöver man inte skruva åt utan det räcker med de övriga 8. Därför låter vi den vara. Och för att göra det enklare att montera de här distanserna så skickar Phanteks med ett litet verktyg som gör att vi kan använda vår skruvmejsel för att dra de här. Denna trär ni helt enkelt över distansen och sedan så använder du skruvmejseln för att dra åt. Så nu är panelerna borta och distanserna för vårt ATX-moderkort installerade. Så vi är klara med chassit än så länge och då är det dags att kika på moderkortet. Vi kommer ta flera komponenter och installera på moderkortet innan vi installerar moderkortet i chassit. Och nu så ska vi installera vår Intel-processor på en sockel LGA 1151. Och nu när vi börjar pilla med känsliga delar så är det viktigt att ESD-skyddet är på. Så se till att ha ett sånt. I övrigt så är det inte så mycket att tänka på innan man börjar montera på moderkortet. Se bara till att ditt moderkort har stöd för den processorn du har tänkt att installera så kommer det funka fint. Det första du gör är att du öppnar bygeln här på processorsockeln. Du bara lyfter ur den, vänder upp den och sen så lyfter du hela bygeln så ser vi här då själva sockeln. De här stiften är extremt känsliga och för att demonstrera hur känsliga de är så kan vi ta fram ett söndrigt moderkort och visa lite snabbt. Här kan ni se exempel på en sockel med skadade pins. Och för att visa hur enkelt det är så ska jag bara dra tummen över det här området som är relativt oskadat och visa hur snabbt det kan gå fel. Låt det här svarta plastskyddet sitta kvar. Det kommer hoppa av sig själv när man väl installerar processorn och drar ner bygeln igen. Denna är till för att skydda de här pinsen och behåll denna i efterhand. För om du ska skicka in moderkortet på retur eller reparation så behöver du ha det här för att skydda dina pins. Och innan du börjar föra ner processorn så är det viktigt att den är åt rätt håll. Detta ser du genom att kika på vart de här ingröpningarna är. Vi har 2 stycken på en sida. Plus att vi även har en liten pil här nere. Och triangeln på processorn sätter du vid den pricken som ser ut som Pac-Man. Och de 2 ingröpningarna möter du upp med de 2 utbuktningarna som du hittar på sockeln. När du lägger i processorn så är det absolut viktigast att du för ner den rakt så att ingen av kanterna stöter ner i någon av stiften. Så för den rakt ovanifrån, lugnt och försiktigt så släpper du den bara rakt över sockeln. När du sedan ska fälla ner bygeln så börjar man med att föra fram hela paketet, lägger den över processorn. Sen lyfter du upp den här spaken så att du skjuter bak hela skyddet här så att den hamnar vid den här skruven. Så när du sedan trycker in så kommer den hamna under skruven så att den fäster. Värt notera att man kommer inte känna något motstånd förrän den här är vid 90 grader ungefär. Så i det här läget, när jag fortsätter trycka så kommer jag känna motstånd och det är helt naturligt. Känner du däremot att det tar helt stopp ska du genast avbryta för då kan någonting ligga fel. Då tar du bara tillbaka den igen, lyfter upp och kikar så att processorn ligger fint. När allt ser bra ut så är det bara att fortsätta trycka. Du kommer som sagt känna ganska mycket motstånd här. Men det är jämnt och fint och det är ingenting som verkar ta stopp så jag bara fortsätter. Och i det här läget så hoppar skyddet av och jag kan föra in den här under haspen.
Denna lägger jag i moderkortslådan och behåller så att vi vet att vi har den på plats ifall vi skulle behöva skicka in det här på retur någon gång. Så nu har vi installerat vårt Intel-system och det är det vi kommer fortsätta använda sen när vi installerar allt i datorn. Men om du sitter på AM4 som vi har här istället så ska du självklart få se hur man installerar en sån processor också. Just med AM4 så är det ju samma fysiska sockel för alla modeller. Men det kan vara så att du behöver uppdatera BIOS innan du kan börja använda en ny processor. Om du till exempel har ett moderkort från en äldre generation och en processor ur en ny. Och så här ser en AM4-sockel ut. Och som ni ser så har den i jämförelse med Intel inga pins synliga. Den behöver därför inget skydd utan det är bara massa små hål här. Och detta beror på att vi har pinsen på processorn istället här på AM4. De här pinsen är känsliga så var försiktig när du hanterar processorn. För att hitta åt vilket håll processorn ska sitta så kan du dels använda de här 4 små hålen här och hitta överensstämmande. Men nyckeln är här i hörnet. Det här hörnet har dels en gyllene triangel som har en motsvarande triangel på sockeln. Men triangeln på sockeln kan vara lite svår att se och då kan man använda sig av att kika på hur många stift det finns. För det saknas nämligen ett stift i det hörnet. Så i vårt fall så är det här hörnet här. Innan vi börjar montera processorn behöver vi också öppna den här haspen. Som vi ser här så flyttas hela sockeln när man drar den här fram och tillbaka. Så den låser alltså fast processorn när man väl har fört ner den. Så man har den uppe när man för ner processorn och sen låser man genom att trycka ner den igen. För ner processorn försiktigt så att pinsen hamnar rakt in i sina respektive hål. Kika även så att den ligger rakt runt alla kanter för om den inte skulle ligga rätt så kommer den stöta upp på något hörn i och med att det saknas en pin i det här hörnet. Men nu så ser den ut att ligga fint så då är det dags att dra ner haspen igen. Här kommer du känna motstånd ganska tidigt, redan här ungefär. Det kommer vara ett mjukt, ganska hårt motstånd här i början. Skulle det kännas som att det tar stopp någon gång under processen så ska du genast avbryta, dra upp haspen, lyfta upp processorn och installera om den igen så att du ser så att den ligger rätt. Men känner du inte att det tar stopp så är det bara att fortsätta så kommer den kännas lite enklare på slutet och lägga sig fint när man väl drar igen haspen. Så, då var processorn installerad och det är bara att fortsätta med bygget. Då var det dags att installera RAM-minne och innan du köper RAM-minne så kan vi rekommendera att kika så att både moderkortet och processorn har stöd för den hastigheten du har valt och den mängden du har valt. Och en annan grej som är värd att tänka på om du köper luftkylare, det är att om du köper höga minnen så finns det luftkylare som är ganska stora och täcker minnesplatser. Så då kan man behöva lågprofilsminnen. Så väldigt bra att kika på det först. Ett konsumentmoderkort har vanligtvis 4 olika dimslottar som de kallas. Beroende på hur många minnen du ska använda så rekommenderas du att använda specifika slottar. Kolla alltid i manualen innan du installerar RAM-minnen om du inte använder alla 4. Använder du 1 eller 2 RAM-minnen så kommer det variera från moderkort till moderkort, så dubbelkolla alltid. På just vårat moderkort så använder vi den här slotten ifall vi har 1 minne och vi använder de här 2 om vi har 2, men vi kommer ju använda alla 4. När du vet vilka minnesplatser du ska använda så är det bara att öppna låsen. Detta är bara ett enkelt, man drar baklåset. Vissa moderkort har bara lås på en sida och andra har att man har lås på båda sidorna, vilket vi har i det här fallet. Så då öppnar vi även på den här sidan. Minnena kan bara installeras på ett håll. Detta är för att vi har en liten pigg här och att vi har ett förskjutet hål på själva RAM-minnet. Vänder vi på den och försöker föra ner den så ser vi här att den här piggen möter på fel ställe. Om vi vänder den åt rätt håll så är det bara att klicka i. Och när de sitter ledigt så här så är det bara att trycka på båda sidorna jämnt och fint tills att det klickar i. Och så återupprepar du den här processen för varje minne. Och då var alla minnen på plats och vi kan fortsätta med resten av bygget. Och med minnena på plats så är det dags att installera vår systemdisk. Vi använder en M2. Detta är ju en liten disk som man sätter direkt på moderkortet. De här finns i en storlek med olika längd. Så storleken avser då själva anslutningen, men de kan vara olika långa. Så dubbelkolla bara så att ditt moderkort har stöd för den längden du har valt. Det har den antagligen, men dubbelkolla gärna. Sedan är det en annan sak som är viktigt att tänka på. Det är att M2 är en formfaktor, men den kan ha olika protokoll. I vårt fall så har vi det snabbaste protokollet NVMe. Det finns även M2-enheter som kör på SATA, det långsammare gränssnittet. Och det finns även M2-portar som endast har stöd för SATA, så dubbelkolla med ditt moderkort innan du köper en NVMe-disk. Och när det kommer till att installera sin M2 så finns det ett par saker att ta i beaktning. Beroende på hur många diskar du ansluter samt vilka protokoll de använder så kan andra portar på moderkortet påverkas. Detta kan påverkas till exempel att prestandan går ner eller att porten inaktiveras helt.
Detta beror på att M2 delar bandbredd med exempelvis SATA och PCIe. Så vi rekommenderar att alltid kika i din manual för vad som gäller med just ditt fall. Så i vårt fall, om vi sätter en M2 NVMe där och där, så kommer vi tappa 2 av våra SATA-portar. Vi kommer bara använda en NVMe-disk och då rekommenderas vi att använda den primära här uppe. Men den primära kan även vara den undre som alltså är under den här täckplåten. Och därför kommer vi även visa vad man gör när man ska installera en under en sådan. Det första du gör när du ska installera det är att kika på hur lång den här är. Vi har 3 stycken olika platser här och en mycket längre ut här där vår förinstallerade distans sitter. Denna flyttar vi alltså hit för att passa med vår som är så här lång. När vi ser att den är rätt längd så är det bara att föra in denna i en vinkel. Denna går inte att trycka in rakt fram utan den ska in i ungefär, kan det vara 30 graders vinkel. När den vilar så viker man ner den mot distansen. Så ser vi då att vi kan skruva fast den. Skruven finns antingen färdiginstallerad på distansen eller så kommer den separat i moderkortskartongen. Och det är så du installerar din M2-disk. Om du istället kommer installera under täckplåten så kan vi bara snabbt visa hur det ser ut under en sådan. Så vi tar och skruvar loss täckplåten. Under täckplåten här ser vi att det är ett liknande upplägg. Vi har vår M2-port här och så har vi en distans. Den här distansen är precis där den ska vara för oss förinstallerad. Men här har vi även dubbla distanser för att täckplåten använder en distans för att fästa. Och har man en M2-enhet som når hela vägen dit så är den kombinerad då att den fäster både själva M2-disken och täckplåten samtidigt. Men det som istället är annorlunda om man har en täckplåt som har värmeledning, det är att man har en värmeledande tejp här under. Så om du installerar här så är det väldigt viktigt att du tar bort den här tejpen så att den här ytan kommer i kontakt med en M2-disk så att den effektivt kan leda bort värme. Som sagt så är inte det här den primära i vårt fall, men på vissa moderkort kommer den primära sitta under täckplåten och då rekommenderar vi att använda den och ta bort den här tejpen. Och med alla komponenter installerade på moderkortet så är det dags att sätta på kylaren eller åtminstone förbereda för en kylare. Vi kommer ju använda en all-in-one-kylare på vårt Intel-system så där kommer vi bara sätta på en backplate. Men innan vi gör det så vill vi visa hur man installerar en luftkylare om du har valt det istället. Men då så kommer vi använda vårt AMD-system som alltså bara har en processor installerad. Det finns ett par saker att tänka på innan man väljer sin luftkylare. Dels så behöver den ju få plats i chassit och då är det både i höjdled. Chassin har ju glassidor eller plåtsidor här. Så det är bara så att taket är tillräckligt högt. Vi har en ganska hög kylare här men den kommer ju få plats i vårt chassi. Det andra att tänka på är även att den inte ska vara för bred. Om den är både bred och låg så är risken att den tar emot höga minnen. Och den tredje grejen att ta i beaktning är något som kallas TDP. TDP är egentligen hur mycket värme som behöver förflyttas från processorn för att den ska behålla sin prestanda. Och detta står både på processorns produktsida och på kylarens produktsida. Så om kylaren har högre TDP-värde än vad processorn har så kommer den klara av att kyla den utan problem. Detta går ju även såklart att ta reda på i datorbyggaren där det automatiskt sorteras. Och en sista sak innan vi börjar montera det är att alla kylare i princip har olika sätt att monteras på. Både olika för Intel och AMD och från kylare till kylare. Så kolla alltid i din manual exakt hur du ska göra för ditt system. För den här kommer inte vara en heltäckande guide för då hade vi behövt några timmar på oss. Kylarna kommer med tillbehör som gör att vi kan montera på en rad olika socklar. Kika i manualen och ta fram precis det du behöver för din sockel. I vårt fall är det alltså AMD AM4. Sedan så är det dags att bestämma sig vilket håll fläkten ska peka åt. Du vill att fläkten ska gå i samma riktning som chassis övriga luftflöde. I vårat fall så kommer vi alltså ha intag i fronten. Så i vårt fall vill vi att fläkten är i en push-konfiguration, alltså att den skjuter luft genom vår kylare till utblåsfläkten där bak. Du ser åt vilket håll fläkten blåser genom att kika på pilarna på ramen. Och när vi vet vilket håll vi vill installera den åt så är det dags att förbereda moderkortet. AM4 kommer med 2 förinstallerade konsoler för fläktar som går att fästa med de här krokarna. Men våran installeras på annat sätt så vi börjar med att ta bort dessa. I det här läget så ser vi att det sticker upp fästen här. Dessa är en del av backplaten som kommer förmonterad på AM4. På en Intel-variant så kommer man antagligen behöva sätta dit en sån här själv, men i vårt fall så kommer vi fortsätta använda just den här. Så då lägger vi helt enkelt tillbaka den. Nästa steg är bara att förbereda fästanordningen för våran. För att undvika att man stöter i dessa så är hela den här anordningen förhöjd. Så därför har vi de här distanserna. De här distanserna bär sedan upp de här bågarna. Beroende på vad du har för moderkort så kan de här bågarna kunna sättas fel. Alltså till exempel hade man kunnat haft dem åt det här hållet, men som vi ser på vår variant så kommer de då täcka över processorn så den vet vi då inte kommer fungera. Men på andra system så kan det vara att den går
inom eller utom, så kika alltid i manualen vilket håll du ska sätta dem åt. Värt att tänka på att de här byglarna kan användas för olika socklar. Därför har de flera hål, så det är värt att kika på vilket hål som är specifikt för din modell. Och när den ser ut att vara rätt så är det bara att skruva fast dem. Många kylare kommer redan med förapplicerad kylpasta. Den här kylpastan är ofta bra, men ibland kanske man vill byta till något mer högpresterande. Eller så har du en kylare som du ska flytta eller en processor som ska monteras om. Då kommer du behöva ta bort den kylpastan och sätta på en ny. Och för att visa hur man tar bort kylpasta så har vi kladdat ner underdelen av Darkrock 4. Jag personligen brukar använda Tops tillsammans med Arctic Clean. Men det går även att använda till exempel kaffefilter eller hushållspapper som inte lämnar några rester. Och det går även att använda till exempel kemiskt ren aceton utan olja eller isopropylalkohol. Det är väldigt viktigt att det inte lämnas kvar några rester eller oljor, för det kommer hämma kylförmågan sedan. Fortsätt med rengöringen till det du använder ser helt rent ut när du drar det mot ytan. I det här skedet, om du ser att det är torrt och fint, att allt har avdunstat och inte du ser några små dammkorn eller någonting, så är det redo att sätta på kylpasta på denna. Arctic Clean däremot har även en tvåstegsprocess med ett ytterligare medel som ska hjälpa ytan förberedas för ny kylpasta. Så vi slänger på lite sånt också. Den här processen återupprepar du sedan på processorn ifall du har en processor som redan har kylpasta på sig. Att applicera kylpasta är ett ganska omdiskuterat ämne. Men i kort och gott så spelar det inte jättestor roll så länge du inte har alldeles för mycket eller alldeles för lite. På grund av att vi kommer sätta en stor kylare på här sen som trycker ner, så räcker det med att vi applicerar precis här i mitten. Då kommer trycket se till att det fördelas jämnt över hela ytan. Och det är framförallt här i mitten som är det viktigaste, för det är där själva processorn sitter. När du har nyöppnat tub du aldrig använt tidigare kan vi rekommendera att testa hur mycket det kommer ut när du trycker. Generellt så är de oväntat lätta att trycka, så det kan komma ut lite för mycket. Så vi kan rekommendera att bara spruta lite för att testa först. Så dra bara en liten bit här i mitten så kommer det bli alldeles utmärkt. Sedan för du kylaren sakta neråt rakt ovanifrån. Lägger den på plats. Vi har en bygel som går över kylaren så den för vi in. Sedan så för vi ner skruvarna på varje sida. Se till att skruvarna hittar gängorna så att man inte börjar gänga på ena sidan och den hamnar helt snett. Skruva sedan lite i taget på båda sidor, för då kommer kylaren automatiskt hitta rätt. Drar du för mycket på en sida direkt så kommer den hamna snett och då är det svårt att skruva på andra sen. Och då riskerar du även att inte få en jämn spridning av kylpastan. Fortsätt skruva och alternera sida tills att skruvarna känns som de sitter åt ordentligt. Men du behöver inte dra åt så att du behöver ta i. Med kylen på plats så är det dags att sätta på fläkten. Det viktigaste att tänka på här är att fläkten är åt rätt håll. Som i vårt fall då så har vi pilarna så att de pekar ditåt. Värt att tänka på innan du fäster fläkten är att den här kabeln ska räcka ner till CPU-fan-headern. Den brukar vara här nere. Så om vi har den här så ser vi att den räcker fint. Men om vi till exempel hade vänt upp den åt det här hållet så ser vi att det fattas någon centimeter. Så då får vi helt enkelt vända på den så att det räcker. Det vanligaste sättet att fästa fläktarna med är med den här typen av spännen. De för man helt enkelt in i hålen så här. Dessa drar du helt enkelt till kanalerna som du hittar i flänsarna här på sidan av kylaren. Koppla sedan in den i anslutningen som heter CPU-fan. Detta är för att denna läser av temperaturen på processorn och kommer öka fläkthastigheten ifall processorn blir varm. Och det var allt du behövde göra för att installera en luftkylare. Glöm inte att kika i din manual för hur man gör med just din kylare på din socket. I vårt system så kommer vi installera en all-in-one-kylare, alltså en vattenkylare som har radiator, slangar, pump och reservoar allt i ett och samma paket. Innan du köper en all-in-one-kylare är det viktigt att se till så att den passar i ditt system och att det finns stöd för den sockel du kommer använda. All-in-one-kylarens storlek räknas i millimeter. Det här är en 280 mm och det är lika med att vi har 140 mm fläktar, 2 stycken bredvid varandra i storlek. Det här är ett standardiserat sätt att mäta storlek, men det som kan skilja är tjocklek. För just all-in-one har i princip alla standard tjocklek, men när du är ute efter en som är specifikt lite tunnare, alternativt tjockare för att få ännu bättre kylprestanda, så behöver du kika på det specifikt. Men står det ingenting så är det den standardiserade tjockleken. Innan du monterar behöver du välja vart i chassit du ska sätta den. Sedan så behöver du även välja ifall du ska ha push eller pull. Vi har möjligheten att sätta den i fronten, i både push eller pull-konfiguration. Eller i toppen, samma där, push eller pull. I vårt chassi kommer vi köra med radiatorn i toppen. Vi kommer även köra push-konfiguration. Och med push är det när du sätter fläkten så att den skjuter luft igenom radiatorn. Och med pull är att du har den på andra sidan radiatorn sett till luftflödets riktning och istället drar luft igenom radiatorn.
Det kan finnas skillnader att sätta den i fronten eller i toppen. Det är mycket från fall till fall. Vissa chassin mår bra att ha den i fronten och vissa i toppen. Och på samma sätt kan det variera mellan push och pull. Men i vanliga scenarion så är en all-in-one-kylare mer än kapabel att kyla dina grejer oavsett vart du sätter den. När du bestämt dig för vart du ska sätta själva radiatorn kan vi rekommendera att du testar åt vilket håll den ska sitta. Så i vårt fall så vill vi ha slangarna till höger i vårt chassi så de då kommer löpa över minnena. För om vi har den på vänster sida så riskerar vi att slangarna stöter in i fläkten här bak. Men i vissa chassin går det att justera radiatorn längre in. Då kan det vara ett alternativ att ha den på den sidan ändå. Men det är mycket tycke och smak. Vi kommer köra på höger. På vårt chassi så har vi en avtagbar skena här på toppen så vi kan installera vår radiator på innan vi för in den. Så den kommer vi plocka loss nu och installera på. Om ditt chassi inte har en sån här skena så håller du helt enkelt radiatorn upp mot toppen och skruvar från utsidan. För att göra monteringen smidig när du väl ska dra in all-in-one-kylaren i chassit sedan så rekommenderar vi att kika hur fläktarna ska sitta när de väl sitter inne i chassit. För att demonstrera det så har vi vår skena här. Det här är baksidan av skenan. Så med andra ord så kommer vår radiator, den kommer sitta ungefär här. Vi kommer ha 2 fläktar och då vill vi att de här kablarna går till baksidan av chassit. Hade vi till exempel satt den här så behöver vi alltid dra den bak så och då räcker det inte om man sen ska ner till moderkortet. Eller så får man dra direkt ner till moderkortet härifrån. Av den anledningen så rekommenderar vi att alltid planera det här i förväg innan man fäster dem. Så att man vet att de här kablarna kommer kunna gå via baksidan av moderkortet och sen upp till fläkthuvudena. Och när vi vet att fläktarna sitter åt rätt håll och att kablarna sticker ut på baksidan så är det bara att fästa dem med de medföljande skruvarna. Sedan så vänder vi bara på hela paketet och så fäster vi radiatorn till skenan. Även de här skruvarna ingår i paketet. Använd gärna brickorna här också för de hjälper till så att man inte bucklar till hela skenan. Just med såna här långa plåtar så kan det vara värt att dra i alla skruvarna lite grann först bara. Så ser man till att alla kommer gänga bra sen innan man drar åt dem. Och vid det här laget så kan man ju testmontera den. Bara föra ner den lite försiktigt. Kika så att radiatorn inte tar emot den här fläkten här bak. Kika så att de här kablarna inte kommer för nära fläktarna här fram. Och kika så att kablarna här bak sticker ut på baksidan. Och detta är just anledningen till varför vi kopplar ihop det nu så att vi kan testa så att allting passar, sitter bra innan vi har några komponenter inne i chassit. Men nu så kommer vi inte installera den här utan lägga den åt sidan. Det hade vi även gjort även om vi inte haft skena. Låta det här paketet ligga och så kommer vi sätta in allt i ett paket sen först när moderkortet och alla kablar är dragna. För innan dess så kommer den här bara vara i vägen. Så nu fortsätter vi med moderkortet. Det ska in i datorlådan och sen är det dags för nästa grej. Men en sak som vi kommer förbereda innan vi stoppar i moderkortet i chassit, det är att sätta på backplaten som är till för just vår all-in-one-kylare. Så kolla din manual och hitta rätt för din sockel, så är det bara att sätta på den innan du stoppar i den i chassit. För det är mycket pilligare att hålla på med det när den väl är installerad sedan. De här ser olika ut för olika tillverkare, men principen är alltid densamma. Du passar in den här från baksidan så att de passar in med hålen och sen så fäster du dem med distanserna från ovansidan. Om du har ett moderkort som har en förinstallerad IO-plåt så är vi nu färdiga att stoppa in den här i chassit. Har du däremot en separat IO-plåt så kommer du behöva att sätta in den innan du sätter i moderkortet. Notera att IO-plåten går att montera upp och ner, men det avhjälps lätt genom att bara kika på vilka kontakter du har längst upp på moderkortet. Har du separat IO-plåt så för du alltså in den innan du sätter i moderkortet. Trycker i alla hörn tills du hör det här ljudet. Och allt ser ut att vara jämnt. Så med att bara upp kontakterna på moderkortet med hålen på IO-plåten samtidigt som du för in moderkortet i chassit. Men vi har ju förinstallerad IO-plåt så vi för helt enkelt bara ner kortet. Vi ser till att IO-plåten hamnar rätt där bak. Sedan använder vi den här styrpinnen där i mitten, den som inte är en distans. När de två stämmer överens så kan vi bara justera lite lätt för att få alla distanser i linje. Sedan så är det bara att dra i skruvarna i de distanserna som vi installerade tidigare. Ledaren i mitten är valfri. Ibland så har den gänger, ibland inte. Men den behövs inte för att hålla upp moderkortet. Jag brukar även fästa diagonalt så att jag vet att det blir ett jämnt och bra tryck. Se till att alla skruvar sitter ordentligt, men dra absolut inte åt för kung och fosterland. Du behöver inte spänna de här mot moderkortet, det riskerar bara att skada det. Och då var moderkortet på plats och du kan installera resten av komponenterna.
Och i det här läget så brukar jag tycka om att stoppa i lagringen innan jag sätter i nätaggregatet. Dels så att jag vet var de kommer vara, så att jag har plats för dem sen när kablarna ska in. Och dels för att jag också vill veta exakt vilka kablar jag behöver. Vi har ju både en 2,5 tum och en 3,5 tum. Och vi har några olika alternativ på hur vi kan montera dem. 3,5 tums varianten kan vi ha i de här vaggerna. Såna här hårddiskvaggar brukar medfölja till chassina. Och beroende på vilken tillverkare du köper ifrån så kommer de här se annorlunda ut. Gemensamt brukar vara att de har gummiringar för att förhindra vibrationerna som en mekanisk hårddisk har. I vårt fall så har vi både gummiringar och en slags ljuddämpning här under till som hjälper till att äta upp vibrationerna så att vi inte får något oljud ifrån vår mekaniska disk. Själva monteringen är busenkel. Du för helt enkelt in hårddisken med gummiringarna på plats. Se bara till att hålen stämmer överens så kan du börja skruva. Precis som i allt annat tycker jag om att skruva diagonalt så jag vet att det kommer passa så att man inte fäster och kilar en sida först. I vårt chassi så kan man kila ner dem i botten med hjälp av de här piggarna. Det går även att använda våra 2,5 tums SSD i den här vaggan. Men för att inte behöva ödsla plats så använder vi någon av våra andra platser för 2,5 tum. I vårt chassi så kan vi dels sätta dem här på baksidan av moderkortsplåten eller så kan man sätta dem här i dörren. Om vi plockar loss dörren här så ser vi att vi har 4 stycken gummipluggar. Tar vi bort dem så kan vi då fästa SSD:n här inne. Och att installera en SSD är ännu enklare. Det behövs inga gummiringar överhuvudtaget i och med att det inte finns några mekaniska delar i sig som rör sig. Så det är bara att skruva i helt enkelt. Och i vårt fall så är det alltså de här 4 på botten av den som vi fäster i. Samma här, skruva i diagonalt så att du vet att det inte kilar. Ja, och nu är det dags att installera nätaggregatet. Det finns ett par saker att tänka på generellt när man ska välja nätaggregat. Dels ska det få plats. Vi har 2 olika storlekar. Vi själva använder ATX, vilket är den större storleken. Den andra storleken, den lilla här, heter SFX. Och skillnaden där då är själva fästanordningen som har olika dimensioner. Båda olika kan vara olika djupa in i chassit. Så kolla alltid både formfaktor och hur långt in i chassit du kan ha ditt nätagg. Tänk även på att kablarna ska få plats så att du gärna vill ha lite extra rum över ifall du behöver in och byta eller sätta in en extra kabel. Så ta gärna någonting som har lite extra utrymme för det. Det andra du behöver tänka på är hur mycket ström du behöver. Du vill inte sätta i ett för klent nätaggregat för ditt system. Och en väldigt enkel sak att göra för att ta reda på det är att kika på den rekommenderade effekten för ditt grafikkort. Den siffran tar inte bara grafikkortet i beaktning utan hela systemet. Om du har ett normalt system kommer den alltså täcka både grafikkortet och systemet med den siffran. Och om du som oss har ett modulärt nätagg, alltså att kablarna är separata och att du bara stoppar i dem du faktiskt kommer använda, så rekommenderar vi att göra det innan du sätter i det i chassit. Att ansluta dem i förväg är ju framförallt praktiskt, särskilt om du har en shroud som är i vägen så att du har svårt att nå nätagget när det väl är installerat. Men sen är det även väldigt smidigt att redan innan då ha koll på vilka komponenter som behöver ström. Så då kikar du bara vad du har, vilka anslutningar du har där, så plockar du fram rätt kablar och så är det på plats direkt. Har du ett chassi med en lös konsol så kan vi rekommendera att sätta på den nu. Det här är alltså en liten monteringsanordning som gör det möjligt att förinstallera nätaggregatet och sen skjuta in allt i ett stycke. Och så fäster du den sen här då med tumskruvarna. Har du inte en sådan så kan du bara stoppa i kablarna direkt för då kommer du installera nätaggregatet rakt in i chassit sedan. Så i det här läget så är det alltså dags att inventera och kika vad det är vi ska ha i datorn så att vi tar fram rätt kablar för det. Till att börja med så ska vi ha ett grafikkort och då tar man fram kabeln som heter PCIe. Den här innehåller 2 stycken 6+2 kontakter och kopplas till nätaggregatet med en 8-pinnare. Som ni ser här då, PSU, så vet man vilket håll det är. Sedan kan man kika här på nätaggregatet för flera använder blandat. Så på de här 3 och de här 2 så kan vi alltid använda CPU eller PCIe. Och det här är ju PCIe så det är bara att ta här. Jag tycker om att ta de som är närmast och det hållet som är utåt när den väl är installerad. Så om man behöver komma åt den i efterhand så har man den så nära som möjligt. Ja. Kikar vi här nu så ser vi peripherals. Då har vi alltså IDE, SATA eller Molex. Vi kommer ju ha flera SATA-enheter. Så då är bara vi imiterar lite lätt i huvudet vad vi ska använda. Och så väljer vi hur många sådana här vi ska ha. En sån här kabel brukar ha 4 stycken SATA-kåsor. SATA-kabel ser ut så här och den här använder en
5-pinnare fast den är formad som en 6-pinnare. I vårt fall så har vi ju dels chassit. Chassit har en fläktkontroller och en RGB-kontroller, så där har vi 2 SATA. Vi har även en 3,5 och en 2,5 som behöver SATA, så det kommer vi använda dem till. Och sist men inte minst går även vår all-in-one-kylning på SATA. Så då räcker inte en sån här kabel med 4, utan vi får ta 2 stycken och dela på dem. Näst på tur här så har vi ju CPU. Jag kommer använda den övre här så att jag har lätt tillgång, så jag vet att grafikkortet här nere, CPUn här uppe. CPU är normalt 2 stycken 4-pinnare fördelare. Och de använder en 8-pinnare in i nätaggregatet. Värt notera att väldigt kraftfulla processorer, till exempel Intel Core i9, ibland kan använda 12 stycken, så det är ytterligare en 4 då. Sist men inte minst har vi 24-pinnaren som ger ström till moderkortet, och allt som inte har separat ström på moderkortet får ström genom denna. Så den är alltså 24 pins, och så alltid kan den komma att den är i en hel rad så här även till själva nätaggregatet. Eller så kommer de så här, som det är i vårt fall då, att de är delade på 2. Och med kablarna på plats så är det dags att få in den i chassit. En sak som är väldigt viktig ifall du använder shroud, alltså att det är täppt här uppe, det är att fläkten här ska peka neråt ifall du har luftintag här nere. Vi har ju det, så då kommer den här kunna ha sitt egna lilla kretslopp. Alltså att den tar in luft här med den här fläkten och skjuter ut det här bak. Så ta helt enkelt alla kablar en hope, trär dem genom hålet och så bara dra till så att nätaggregatet sitter. Sedan så drar vi bara på med tumskruvarna. Och nu så är det dags att dra kablarna till rätt ställe. Jag tycker om att börja med de tjockaste kablarna så man vet vart de ska till att börja med. För då kan man ta alla de här små kablarna över sedan. De här är ju lite enklare att flytta sen än till exempel den här. Så den vill jag alltid ha innerst så att jag drar allting omlott. Därför kommer jag lossa på alla de små kablarna. Och sedan kommer jag koppla in dem igen efter att jag har dratt de stora kablarna. Och nu så vill vi hitta vilken av alla de här hålen som finns utskurna i många chassin som passar bäst med den kabeln vi ska dra. Så om vi börjar då med 24-pinnan så har vi hålrum här som går direkt ut till 24-pinskontakten. Så vi drar helt enkelt igenom den här och så tar vi och trycker i den. Nästa kabel vi kör är CPU-kabeln och den anslutningen sitter här. Så det passar ju väldigt bra att vi har ett hål här. Så vi drar helt enkelt igenom den där och så tar vi och fäster CPU-kabeln också. Sedan har vi PCIe, alltså till grafikkortet. Vi har inte grafikkortet installerat än. Jag tycker om att dra den här kabeln redan nu för grafikkorten brukar vara väldigt stora. Så då vill man ha kablarna på plats när man väl kommer dit. I de flesta chassina så drar man den kabeln här. Så att den går rakt ut till grafikkortet och snirklar upp runt det. Men vi har faktiskt en lite smidigare variant. Vi har ett hål här under och det är den jag kommer använda för att dra kabeln så den kommer direkt till grafikkortet. Sedan har vi även lyxen att kunna spänna fast den med hjälp av den här brickan. De grejerna som vi kommer ha SATA-kablar på, de kommer vara lättillgängliga även i slutet av kabeldragningen. Så därför låter vi de här kablarna ligga. Så gör vi allt annat innan det. Och i det här läget så tycker jag om att dra alla kablar från IO-panelen fram till moderkortet. Vi har en USB 3.1 Gen 1. Vi har en USB 3.1 Gen 2. Vi har en HD Audio. Och så har vi en Power Switch. Många chassin kan även ha till exempel Reset, Power LED och HDD. Men på våran så är det endast Power Switchen då, alltså av och på. Och det brukar vara lite från chassi till chassi. Alla ska i alla fall till samma ställe. Vi har även en fläktkontroller här uppe som vi kan styra alla fläktar som är inkopplade här på en och samma kabel. Så även denna då ska in i moderkortet så att vi kan styra allt här uppe. Sist men inte minst så har ju även det här chassit RGB. Den har en egen RGB-kontroller så om vi inte skulle koppla den till moderkortet så kan vi fortfarande använda RGB. Men vi har fördelen då att ha ett moderkort med Rainbow från MSI som gör att vi även kan styra det. Och för att styra den så kopplar vi in den här 3-pinnaren in i moderkortet. Om vi börjar med USB 3.1 Gen 1 så ser vi att vi har en blockad här nere i hörnet för pinsen. Så det går bara att sätta den åt ett håll. Och det går även att se att vi har en liten utförskjutning här som ska fastna i det lilla hålet. Värt att tänka på är att de här pinsen som inuti här är långa. Så du behöver komma in ganska rakt och fint när du ska installera den. Annars så riskerar du att böja den. Om vi fortsätter med USB 3.1 Gen 2 så är det en kontakt där det är lite svårare att se åt vilket håll man ska sätta den. Den är lite tjockare på ena sidan, har en liten förskjutning. Sen har den även en pil här som indikerar åt vilket håll den ska sitta. Om vi kikar på själva anslutningen här så ser vi att den är lite tjockare eller bredare här nere. Och så har den en liten pil i hörnet där, en liten vit triangel. Så då vet vi vilket håll den ska sitta åt.
Så då är det bara att vända upp den åt det hållet och föra in den försiktigt tills du hör ett klick. Och sen är det dags för vår power switch, och som med allt annat så rekommenderar vi att kika på manualen, för det kan skilja lite vart de ska sitta från moderkort till moderkort. Och i vårt fall så är det denna. Så kollar vi i manualen, ser till att den sitter rätt och sen så är det bara att sätta dit den. Vårt chassi har så kallad adresserbar RGB och då krävs det stöd specifikt för det. Det har vi på vårt moderkort i vår som kallas Rainbow här, som vi har 3 stycken pins på, samma med 3 pins på kontakten. Så då för vi bara in den. Hade vi däremot haft vanlig RGB så hade det varit den här 4-pinnen bredvid. Men nu så har vi då adresserbar. Och längst bort här så har vi ljudporten till våra IO-kablar. Den ser alltid likadan ut. Den har sammanlagt plats för 10 stycken pins, men vi har en som är förseglad. Så ser vi även på kontakten här då att det saknas en pin, så vi vet åt vilket håll den ska sitta. Om du inte har en fläktkontroller så sätter du dina fläktar direkt in i de här som kallas System Fan, som är dedikerade för chassifläktar. Vi har dock en dedikerad fläktkontroller som har en PWM-hub i sig. Och tack vare att vi har en all-in-one-kylare så kan vi använda anslutningen CPU-fan till vår fläktkontroller istället, då den har PWM-styrning. Fläktkontrollen går även att sätta i en vanlig DC-port, alltså till exempel en System Fan. Men PWM ger möjlighet till bättre styrning, vilket är varför vi kommer använda det istället. Och vid det här laget så är det bara att koppla in det sista vi behöver, och då har vi ju då 2 stycken diskar som kopplas över SATA för att få data. Och de 2 sitter här, så det är bara att trycka in dem hur enkelt som helst. Så då har vi dratt alla kablar till moderkortet förutom de som sitter på all-in-one-kylaren, och vi har inte kopplat in grafikkortet i den. All-in-one-kylaren väntade vi ju med för att den annars skulle vara lite i vägen när vi drar kablarna. Men nu är det faktiskt dags att sätta in den. Börja med att föra ner pumpen försiktigt och se till att inga av kablarna fastnar i fläkten. Vi kommer koppla radiatorns fläktar på baksidan, så jag för ner dem här på baksidan samtidigt som jag för ner hela radiatorn. Sedan så fäster du bara skenan med tumskruvarna. När vi installerar all-in-one-kylaren så lägger vi chassit ner så att det blir enklare att arbeta. Sedan så mäter vi ut med plasten på hur pumphuvudet ska sitta. Vi har ju redan förapplicerad kylpasta här som vi inte vill ska kladda ner. Och detta gör vi för att hitta en bra vinkel på slangarna så att de inte spjärnar emot när vi sen ska fästa dem. Så här blir ganska lagom för oss, samtidigt som vi låter kablarna hänga här så länge. Och när du vet vart den ska sitta och ta loss plasten kan vi rekommendera att ha muttrarna nära till hands, för de vill du inte springa iväg och leta efter när du väl kommit så här långt. Så nu har den kommit på plats och då är det dags att börja dra gängorna. Vi ser till att dra alla pyttelite bara så att de fäster innan vi drar åt någon så att den inte hamnar skevt på någon sida. Och i det här laget så fortsätter vi skruva åt dem för hand så att de börjar ta emot lite åt gången på varje sida. Sedan så tar vi fram skruvmejseln och drar åt det sista. Du behöver inte ta i överdrivet mycket utan kör bara tills det säger stopp. Men var väldigt noga att hela tiden köra diagonalt så att du inte kilar fast på något hörn. Sedan kan vi passa på att sätta i USB-kabeln så att vi kan använda Corsair Link. Den sitter här på sidan och vinklas uppåt, så det är bara att trycka in den där. Och alla de här kablarna från pumphuvudet ska ju bak till baksidan. Men innan det så ska vi ju såklart ta bort den här lilla plasten. Och kikar vi vad vi har för kablar här så har vi en SATA. Denna är för att strömföra hela pumpen. Sedan så har vi även en fläkthubb här, en splitter med 2 stycken. Inne i pumphuvudet sitter en liten fläktkontroller som styr de här 2. Så den här ska också till baksidan där den då möter upp de kablarna vi har som löper ifrån de här 2. Sedan så har vi en liten 3-pinnare här. Denna är pumpen, alltså PWM-styrningen för pumpen. Så den ska upp i den här som är här uppe. Och därför kommer vi dra den på baksidan och sen ta ut den här igen. Och den sista här är USB-kabel för att kunna styra pumpen via mjukvara. Den ska ner hit, men vi kommer dra upp den genom baksidan och ta ut den här nere igen. USB-kabeln från pumphuvudet sätter vi här nere på en USB 2.0-plats. Och den här 3-pinnaren ifrån pumpen sätter vi här i pumpfan. Och kikar vi på baksidan så ser vi här att vi har 2 stycken 4-pin fläktkablar som då kommer från fläktarna på radiatorn. Sedan så har vi den här splitten då som kommer ifrån pumphuvudet. De här fläktarna sätts helt enkelt på den här. Och sedan så har vi även den här SATA-kontrollen. Men för kabeldragningens skull kommer vi avsluta med den. För vi har flera SATA-anslutningar längre ner i chassit.
Och nu har vi nått stadiet där det brukar se lite kaosartat ut. Vi har alla kablar på plats, men de sitter inte där de ska och de är inte sorterade. Det vi har kvar är SATA-kablarna här borta, som alltså går till fläktkontrollen och RGB-kontrollen på chassit. Vi har en SATA till 2,5, en SATA till 3,5 och så har vi SATA för pumpen här uppe. 2,5 och 3,5 ska även få dataöverföring via SATA, så de kopplar vi in nu. Den ena ska till 2,5 tumsdisken och denna till 3,5 tumsdisken. Sedan så är det dags att ge dem ström över SATA. Och en SATA-kabel som den här har ofta 4 anslutningar på en och samma. De kan vara lite bökiga att dra för att de här är ganska tjocka och styva. De här är ju egentligen designade för att sitta i hårddiskvaggar som är ovanpå varandra. Så när man använder dem så här får man planera lite mer. Till exempel behöver vi använda den här som är närmst nätaggregatet för att sedan få tillräckligt med längd från och bort 3,5. Så denna är det bara att plugga in när man vet att längden räcker. Sedan så drar vi denna bort till 3,5 tumsdisken. Stoppar i den där. Vi har ju sammanlagt 5 stycken SATA-enheter, därför använder vi 2 kablar. Vi har de här 2 som är för fläktkontroller och RGB till chassit. Sedan så har vi även den här till fläkthuvudet. Och när man ansluter så här kan det vara bra att börja från toppen så man ser att alla får plats. Så då använder man änden här då på SATAn. Klickar i den först. Sen kan vi gå ner till de andra 2 om vi lyfter upp dem här. Kika på hur långt vi behöver ha. Så då vet vi att det kommer passa. Och sen så hjälper det även med kabeldragningen av att ha dem på en rak linje så här. Om vi till exempel hade introducerat den här som har längst ner och använt den till exempel, då hade man behövt vika denna så här mitt på, vilket blir lite svårare för kabeldragningen sen. Nu när vi har alla kablar på plats så är det ju dags att ta in den här skönheten. Anledningen att vi inte har gjort det tidigare är ju som sagt för att det ska vara enkelt att dra kablarna. De är ju ganska stora, moderna grafikkort och det är därför vi rekommenderar att sätta i dem på slutet. Och det är ju en av grejerna att tänka på när man köper grafikkort. De är ju större nu för tiden, både i längdmässigt, alltså hur långt de går in i chassit, men även tjockleksmässigt. Man brukar räkna i PCIe-platser. Och en PCIe-plats är ju en sån här plats. Och man brukar räkna med hur många såna här täckplåtar tjockleken på ett grafikkort brukar motsvara. Så den vi har här är väl en 2,7. Alltså att om man hade satt 2,7 stycken av de här täckplåtarna på varandra så hade det motsvarat tjockleken på det här. Normalt sett så är de mellan 2 och 3, men många små chassin, framförallt ITX-chassin, brukar bara ha plats för grafikkort som är 2 platser tjocka. De brukar även ha restriktioner i hur breda de kan vara, alltså hur mycket över PCIe-platsen de sticker upp. Så även det kan vara värt att kika upp. Och är du osäker så går det här att ta reda på genom vår datorbyggare. Vi börjar monteringen genom att ta bort motsvarande antal täckplåtar som vi har på grafikkortet vid vår primära PCIe-plats här. Vårt grafikkort har 2 stycken, så då ska vi ta bort denna och denna. Lägg de här tumskruvarna åt sidan, för det är de vi kommer använda för att fästa grafikkortet sen. Sedan förbereder vi vår PCIe-plats genom att öppna haspen här så att grafikkortet kan föras ner. En sak som vi vill poängtera är att moderkortet ligger väldigt nära här. Så när du sedan för ner grafikkortet här så rekommenderar vi att hålla det mot den här kanten. Det är nämligen så att det finns små kretsar och transistorer här som kan skrapas och skadas ifall du skulle komma ner med grafikkortet så och sen försöka trycka ut det. Sedan så tar vi bort gummiskyddet för PCIe-anslutningen. Så för ner hela grafikkortet rakt ovanifrån över PCIe-platsen. Se till att du kommer nära plåten där bak så att du inte skrapar på moderkortet. Sedan så för du bara i PCIe-platsen i dess plats och trycker till tills det klickar. Och därefter så fäster du den igen med tumskruvarna. Sedan så är det dags att ge grafikkortet lite ström. Just våran har en 6 och en 8. Vår kabel har 2 stycken 6+2, vilket innebär att vi alltså kommer att ha en 2 som hänger lös. Den här går bara att fästa åt ett håll, så du vill att den här kroken ska knäppa här på sidan. Ser lite tråkigt ut att den här hänger så vi kommer vika bak den här. Så kommer vi ta och fästa den med ett buntband istället. Ja, och då var alla delar på plats och allting inkopplat.
Innan man gör kablarna vid det här laget så rekommenderar jag att man testkör datorn. För nu går det att testa ifall funktionen funkar som den ska. Lite jobbigare efter man dragit alla kablar fint och snyggt. Eller så gör man som vi har här och använder ett fuskchassi där det egentligen inte går att få till ful kabeldragning. Men öppnar man på dörrarna så ser det lite annorlunda ut. Vi kommer självklart se till att snygga till det här något så att även du som inte har såna här dörrar får en snygg dator. Men jag kommer fästa kablarna direkt nu för jag tycker om att leva det farliga livet. Och kabeldragning gör man ju av olika skäl beroende på vilket chassi man har. Har man till exempel en som inte har en shroud här utan man har kablar som går inuti chassit så vill man ju framförallt göra det för att förbättra luftflödet. I många moderna chassin gör man det ju mest för att man är lite pedantisk och vill att det ska se snyggt ut. I vårt chassi så behöver vi inte göra det. Vi har ju de här dörrarna som döljer alla kablar. Men vi vill ju ändå se till att det blir platt och fint här. För om man kommer sätta i SSD här i framtiden så vill vi ju att det ska finnas ett med rum. Så vårt största mål är då att försöka få allt platt här. I många mindre chassin så har man inte alls den här bredden, men då har man inte heller krav på att det ska finnas djup över här. Så då är det ofta väldigt smala kanaler och då är det ganska enkelt att bara bunta ihop allt i ett och samma band. Vi rekommenderar buntband till det. Kardborreband är väldigt smidiga på att använda för att typ platta till. Men buntband är väldigt bra på att klämma ihop och få det tight. Men det viktigaste under kabeldragningen är att försöka hela tiden hitta bättre lösningar med naturliga vägar för kablarna. Vissa kablar går inte, de är helt enkelt för korta, till exempel som vår USB-kabel här. Denna går från pumphuvudet och har en USB-port här. Och tyvärr, hur vi än gör, vrider och vänder så kommer den alltid synas. Sen när denna kommer på kommer den ändå sticka ner lite. Men det vi kan göra för att få den åtminstone stanna på rätt sida är att vi buntar ihop den här med CPU-kabeln som går. Så om vi buntar de här två och sätter den här på insidan så kommer de här då kunna tryckas in här och det sticker bara ut precis här nere. Ett annat tips är att kolla ifall vissa kablar har en naturlig styvhet som håller ner andra. Till exempel är de här tjocka ATX-kablarna, 24-pinnarna, ofta lite svåra att få raka. Så då kan man hitta där de är styvast och så sätter man den över andra kablar. Som i det här fallet har vi dratt satan bakom den här för att den här har naturligt och trycker mot här. Och ofta finns det små gropar här inne på kanterna som gör att man då kan vika in småkablarna. De har som standard många kablar som löper här redan uppe från IO-panelen och LED-kontrollen. Så vi tänkte fortsätta på det konceptet då. Försöka bunta ihop de här snyggt och sen vika upp de här och fästa dem längs med så att de inte är i vägen för någonting. Jag är ingen mästare på kabeldragning men jag ska försöka så gott det går och så ses vi när jag är klar. Och utan en enda sordom senare så är vi klara. Och vi är nöjda med resultatet. Vi har dragit många kablar här längs kanterna och sen har vi även lagt om ordningen på flera av kablarna som ligger ovanpå här mitt uppe i. Sedan så har vi även buntat ihop på flera ställen för att få ihop de här kablarna som inte sprider sig. Och så har vi även rensat upp i härvan här precis bakom nätaggregatet. Och som vi sa tidigare så har vi de här dörrarna, men i ditt chassi kan det ju vara annorlunda förutsättningar. Ja, då står jag här med det färdiga resultatet och blev ändå hyfsat nöjd får jag ändå säga. Tycker det blir bra. Hoppas ni har lärt er något av den här videon och att ni kan använda den när ni själva monterar. Sen om ni precis som jag då har behållit er pingvinstång, där är ju lakrits den absolut godaste smaken, det är ju alla väl överens om. Så det är dags att avnjuta den nu. Och vill du se fler filmer och guider med oss så är du mycket varmt välkommen att följa oss på sociala medier. Det är namnet där uppe på reggskylten. Annars så får ni inte glömma att vi även har datorbyggaren som hjälper er när ni ska välja delar till datorbygge så att du vet att de delarna du får hem kommer passa så att du slipper stå där när du bygger med grejer som inte funkar tillsammans. Men det var allt för mig. Jag är Johan på Inet. Ni får lycka till med ert bygge så ses vi i nästa video. Hej då! En liten detalj kvar. Vi ska även se ifall datorn fungerar. Vi tar och sätter på nätverket här. Sen så är det en startknapp här uppe någonstans. Där var den.
Nice! Ja, Windows SSD redan, ja. Ja, den bootar ju från... Ja, då vet vi att den funkar i alla fall.